Vad heter du? Olivia Rosalia Therese Gustafsson. Såldes du till Robert Gustafsson? Va? Vad sa du? I kyrkan så döptes jag Olivia Rosalia Therese Gustafsson. Jaha. Kan du sjunga igen då? Okej, då börjar jag nu. Wow, let's just baby dance. Sjung högre! Okej. Wow! Kan någon annan låta? Jag kan inte ens hela på den. Men kan någon annan låta? Jag kan inte ens texta den själv. Men kan någon annan låta? Jag kan den. Jag har redan sagt jag kan inte någon annan. Okej.